Hej, hej och välkomna till ADF Pokémon. Idag har jag köpt två booster packs. Och som ni märker så heter den här, så är det en challenge. Som heter, vad heter det, vem får bäst Pokémon-kort challenge. Och som sagt, vi har redan öppnat dem. Som ni Men vi vet inte vilka kort det är. Vi bara öppnar dem för att, de vill säga att de ska vara lite svårare att öppna än vanliga boosters. Exakt. Och vi tror att korttricket är att man tar tre kort där bak. Eller? Nej, jag tror det är fyra. Jag tror tre. Vänta, jag måste bara kolla ifall det är... Nej, det är fyra. Okej då. Okay. Då tar jag tre kort. Och lägger dem längst fram. Okej, okay, du får väl börja. Okej. Okay. Bulbasaur, Staryu, Caterpie som är jättesnygg. När den hoppar fram. Yve. Vad heter den? Showmane, som heter Tangela egentligen. Nidorino! Litabass. Kommer du få en Magmar? Tror du det? Jag hoppas det. För att Litabass och Magmar är typ samma Pokémon, bara de är olika typer. Och en... Vad kan vi få? Kan vi få en Charizard? Vi ska få en Charizard! Vi har... Det är en Charizard. En Hypno. Okej, det var hur mycket CP har den? 1278. Den här gången är det min tur. Jag har väl dragit tre kort redan. Ja. Oj. Showmane. Mira. Bulbasaur. Va? Vad säger jag? Bokshoy. Som den heter Oris egentligen. Pidgey. Olika. Eller typ så här, typ nästan som en checklista bara. Bulbasaur. Hallå här. Va? En Magmar? Som heter Seigaik. Och en Vaporeon som heter Rainer. Och vet ni varför? Och nej, vänta. Kort. Och det sista kortet är... En Starmie! Med 1198 CP. Min har mycket mer CP. Va? Med. Ja, ja. Det här var inte allt för den här videon. Vi ska också se vem som hade grymmast kort. Fredrik, du kan visa dina kort nu. Är det bara jag eller är det här bron? Vet inte. Men, nej, det här är inte bron. Okej då. Det här var korten. Vi lägger den på marken här. Vänta, vi visar bara. Som sagt, en Hypno. Är den bästa. Electabuzz var näst bästa. Nidorino var tredje bästa. Tangela var fjärde bästa. Eevee var dålig. Caterpie var dålig. Caterpie var dålig. Staryu var dålig. Och Bulbasaur var dålig. Okej då, det här var mina kort. Hypno var bra. Starmie. Vaporeon, alltså Rayman. Magmar. Som var världens kort. Bulbasaur. Olika typer. Pidgey, Bulbasaur och en Showmane. Ja, jag tror nog att jag hade de bättre kort. Vad säger du? Jag tycker min Hypno var bättre än din Starmie. Ja, det är det, men kolla här. Tre kort. Ja, men jag fick också. Du fick, men de här har mycket mer. Ja, det här var allt. Vänta, får se på dina tre bästa kort. Det här var allt för den här videon. Alltså, 92 CP. Electabuzz, oj. Min Electabuzz är mycket högre. Som jag har i Pokémon Go. Det här var väl allt för den här videon. Hej då!